Börja med sillen. Här är midsommardagen. Med flaggning, flaggdag. Johannes döparens dag. Nu kör vi lite enkelt med sill på burk, inte upplagt på glasfat eller så. Ja, jag la inte fram matjessillen. Ska vi ha matjessill också? Ja, det räcker. Och får se. Då kan man inte tänka senare. Ja, det kan vi hämta senare.